priset för att bränna alla broar. Det brittiska folket har definitivt tröttnat på prins Harry och Meghan Markle. En ny undersökning från YouGov talar sitt entydiga språk. Prins Harrys självbiografi, Spare, den andra, på svenska, har precis kommit ut. I boken väljer den rödlätte kungligheten att berätta allt. Boken är extremt privat i många avseenden. Läsarna får bland annat ta del av kunglighetens sexdebut, bakom en pub på en åker med en äldre kvinna, och han avslöjar även sina drogvanor med kokain, cannabis och psykedeliska svampar. Beslutet, Victoria lämnar Haga slott efter storbråket därtill, väljer prins Harry, 38, att delge djupt privata konversationer med bland andra sin bror, prins William, 40. Dessutom påstår han att storebror slagit ner honom i köket i Kensington Palace. De bägge bråkade om Meghan Markle, 41. Harry väjer inte heller för att anklaga sin far. Prinsen påstår bland annat att kung Charles, 74, fört en veritabel kampanj för att hans hustru Camilla Parker Bowles, 75, skulle bli drottning. Som ett led i kampanjen påstås kungen ha sett till att de brittiska tabloiderna försågs med negativa tips avseende prins Harry. Just nu talar hela världen om boken som innebär att prins Harry bränt alla sina broar till den brittiska kungafamiljen. Vem ska våga tala förtroligt med honom i framtiden? Det riskerar ju att komma i nästa bok. Prins Harry kommer sannolikt bli inbjuden till kung Charles kröning, men han förväntas tacka nej. Kungafamiljen vill inte ha med honom att göra länge, skrällen på TV4. Han blir kanalens nya kungareporter, likadant förhåller det sig med det brittiska folket, det har tröttnat på den bittra och bortskämde kungligheten. Det visar en undersökning av YouGov. 2/3 av britterna är negativt inställda till prins Harry, rapporterar Aftonbladet. Förtroendet för prins Harry har aldrig varit lägre sedan mätningarna startade 2011. Hela 64% av de tillfrågade är negativt inställda till prinsen. Föga förvånande är det alla prins Harrys attacker mot kungahuset som ligger bakom de usla siffrorna. Det finns heller inget som tyder på att förtroendet kommer öka, snarare tvärtom. Effekterna av boken kommer inte märkas fullt ut förrän i nästa mätning, och som lök på laxen ställer prins Harry upp i flera tv-intervjuer där han fortsätter att spy galla på sin familj. Prins Harrys festande med kokain chockar britterna. Prins Harrys kokainfestande chockar britterna.